Hej allesammans, idag hade jag tänkt att vi skulle göra en väldigt efterlängtad video. Vi ska nämligen testa Lidls foundation. Jag har även hittat en concealer på Lidl och lite annat nytt från Lidl också. Jag gjorde tidigare, jag har gjort både en testad hudvård från Lidl och testat sminksen tidigare. Men idag så är det foundation och concealer som ska upp till test. Jag kommer bara använda Lidls smink på ansiktet idag. Förutom, jag har ingen highlighter så jag kommer att använda en annan highlighter bara. Jag kommer också göra ett wear test. Klockan är ganska sent på dagen nu ändå. Klockan är så mycket som 10:51. Så ska ni 52 till och med. Och jag ska iväg snart fixa mina naglar som är fullkomligt katastrof. Så bortse från dem, ikväll kommer de se finare ut. Ska äntligen fixa mina naglar. Jag ska också till jobbet i några timmar för att vi har en VIP-kväll ikväll som jag ska jobba lite på. Så jag kommer göra några check-ins under dagen också när jag visar de här produkterna, hur de ser ut på ansiktet. Det har ni verkligen bett om. Om ni undrar vad jag har på ögonen så använder jag Boss Babe Cold As Ice ifrån Gloss Gods och Oh Lord. Älskar det här. Gloss Gods är ju ett svenskt märke som är helt fantastiskt. Det kommer lite fler videon om snart för några av mina vänner, bland annat Linda Marie, har släppt en palett. Den videon kanske redan är uppe innan det här, men jag är löjligt taggad. Oavsett så har jag använt den idag och jag älskar den, den är verkligen kall. Den ser inte superkall ut i själva pärnen, på ögonen ser de så kalla. Nu skiter vi i det. Första vi ska börja med då, att applicera på ansiktet. Jag har gjort min hudvård men jag har ingen primer eller extra sådär, är foundationen. Ja, de här är öppnade för att jag har applicerat dem här en gång. När jag testar smink från kalendrarna så skulle jag passa på att spela in ett första intryck på de här. Men det pudret som var i den videon var kaos, jag fick ta bort allt smink och börja från början och sådär, det var lite kaos. Så att jag har inte testat dem mer än att applicera dem på mitt ansikte en gång. Så nu kommer första då, jag har köpt dem här i två färger och det är 010 Ivory och 020 Nude Beige. Innan vi går vidare så kommer jag att klippa in ett klipp nu där jag pratar lite mer om färgerna och jämför mot andra foundations. Okej, så här är lite färgswatches då. Först är det Lidls foundation i Ivory, Nude Beige i samma råd i Lidl. Sedan är det NYX Born to Glow i färgen Fair. Sedan är det L'Oreal's Fresh Nude i 20 Ivory. Sedan är det Luminous CC Cream i Ultralight. Och sedan är det, den sista är Dream Urban Cover från Maybelline i färgen 100. Så där har ni lite olika foundation att jämföra med. Som ni ser så är de här ganska neutrala i undertonen, framförallt den första. Medan den andra är lite betydligt mer orange på mig då, så den är betydligt varmare. Så där har ni alltså lite färgswatches. Oavsett, de här foundationen kostar 50 kronor styck ungefär. Jag har ju också concealer och sådär, men vi börjar med foundation så jag kommer börja applicera dem. Jag vet inte riktigt vilken färg jag kommer vara, kanske Ivory ärligt talat. Kommer i hemskt dåligt utbud på färger, 4 färger tror jag. Ingen var mycket mörkare än min hudton, så det kan man ju verkligen ta in i beräkningarna. Värdelöst verkligen och väldigt tråkigt tycker jag. Speciellt för att jag vet, alltså allmänt så var ju CN smink väldigt väldigt bra. Lite av de sakerna som jag kommer använda som vi testade förra gången är bland annat bronsen och pudret. Och de har jag använt. Åh nej, nu slängde jag Boss Babe på marken. Snälla överlev, snälla överlev. Ja, yeah, den överlevde. Oh lord. Nej men i alla fall, och de grejerna var jättebra sist. Jag var riktigt imponerad och har använt dem en hel del. Så jag har stora förhoppningar på foundationen. Så jag börjar att färgmatcha mig lite och se hur de applicerar. Ska börja med att ta bak mitt hår lite kanske. Okej, okay, så den här sidan är alltså då Nude Beige, heter den så? Ja precis, Nude Beige, och den här sidan är Ivory. Jag tror att jag ska köra med Ivory, men den kanske blir lite för ljus. Ska se, jag tror att den kommer bli lite ljus när man liksom börjar spreda ut den. Så frågan är om jag kanske tar en liten klick av. Jag börjar med, vet ni vad? Jag börjar med att blända ut det här som jag har på kinden här. Och jag kommer använda min lykosvamp som är väldigt, väldigt billig. Jag tänkte att ni skulle uppskatta ett bra tips, den är riktigt nice. Jag är nog precis mellan de här färgerna faktiskt. Så jag kommer nog att applicera båda de här färgerna. Alltså lika mycket av varje ungefär. Jag tror att jag hade kunnat komma undan med båda, förstår ni? Men jag tror att jag blandar ihop dem. Undertonen känns väldigt bra för mig, alltså är de ganska neutrala. Inte supervarma, inte superkalla. Men jag applicerar det här på hela ansiktet och så får vi se hur det känns. Okej, okay, så nu ska jag titta lite närmare. Jag har missat lite vid näsan, säger jag. Alltid. Standardmisstag. Definitivt åsikter. Teckningen är jättefin. Jag skulle säga en
ganska hög medium, den täcker inte riktigt allting. Lite rodnad, pikar igenom. Om ljuset inte är perfekt hörni, så har jag ju precis bytt ljus. Det här är en av de första, inte den första men en av de första videorna jag spelat in. Så om ljuset inte är perfekt så ber jag om ursäkt, men jag hoppas att ni ser ändå. Ja men teckningen, jag har inte varit upp under ögonen för jag skulle lägga concealer där då. Teckningen är medium, lite stark medium. Ska vi göra ett litet oxideringstest kanske? Det betyder alltså att jag ska kolla om de blir mörkare när de kommer i kontakt med ljus. Eller liksom i luften liksom. Så jag applicerar lite av varje produkt så här på handen. Och sen låter vi dem sitta där en liten stund. Så ska vi se hur den, jag ska bara dra ut dem lite. Så ska vi se om de blir mörkare. Okej, så jag låter dem sitta lite där då. Jag tycker att den ser fin ut. Lite kakig. Det måste jag ge den. Jag ska se om jag kan få bort kakigheten lite om jag tar liksom en ren sida på svampen så att den suger upp lite extra produkt kanske. Men överlag så ligger den fint på min hud. Den var lätt att blanda. Den känns väldigt behaglig. Den luktar ingenting speciellt. Kanske lite parfym, men alltså ingenting så att det sticker i hela mig liksom. Jag tycker att den ser fin ut. Det måste jag säga. Som sagt, lite kakig. Men den känns bra och den ser ganska bra ut. Vi får se lite hur den ser ut när vi kommer vidare. Jag fortsätter med concealern och sen så pratar vi mer om den här swatchet lite senare. Vi går vidare lite till concealern. Den här ser alltså ut så här. Det här är Cien Liquid Concealer Perfect Finish. Och jag valde den här i färgen Light. Den här fanns i några färger också. Den här har släppts nyligen. Tydligen så har den här foundationen funnits på lite... Ja men lite längre, men på min Lidl fanns den inte utan jag var tvungen att åka till en annan Lidl. Men den här köpte jag då på min närmaste Lidl här på Mölndals galleria liksom. Och den här har släppts nu om jag har förstått det som. Och det är en väldigt typisk squeeze tube. Och nu kommer det upp concealer i en liten svamp. Så jag kommer börja och liksom applicera. Det står bara perfect finish, ingenting om teckningen eller hur den ska applicera utan... Jag ska se. Jag lägger ut lite på båda. Oj, vad mycket. Den här var mycket känsligare än vad jag trodde. Jag ska bara lägga lite på andra ställen också. Så får vi se, så jag bländar ut den här lite och så får vi se. Färgen ser i alla fall bra ut, eller i alla fall okej ut. Återigen här så fanns det ju bara några få färger. Fyra tror jag också. Okej, den var ganska lättbländad. Färgen smälter ju också in väldigt bra. Det är en mellanteckning även på concealern skulle jag säga. Den är liksom inte fullt täckande men den gick bra ihop med foundationen vilket den bör göra. Lite kakig. Alltså super lite kakig, men lite kakig. Undrar hur många gånger jag sa kakig. Men det ser bra ut tror jag. I think I like it. Jag ska se om jag kan zooma in er lite så ni ser vad jag menar. Ser ni här inne så ligger det väldigt mycket i de här små, det är inte porer typ men strukturen under ögat. Eller har man porer under ögat, det har man kanske, då kanske det är porerna. Men jag brukar aldrig ha några texturproblem direkt men här inne så är det väldigt framhävande. Men det kanske blir bättre med pudret tänker jag. Jag får sätta det lite försiktigt tror jag. Men det ser helt okej ut. Det är en billig concealer, 35 kronor tror jag att jag betalade för den. Så det var ju bra. Fan vad fin den här ögonskuggan är. Mm. Så där har vi det alltså so far. Nu kommer jag, de här produkterna har jag ju pratat om i min tidigare, vad heter det? I min tidigare Lidl-video. Nu ska vi se, ska vi göra ett litet oxideringstest? Nu borde det ha torkat i så fall. Då lägger jag liksom en ljusare, eller en klick nu. Ja, de har definitivt torkat ner. Eller oxiderat, eller vad man nu vill kalla det. Nu lägger jag liksom en fräsch klick uppe på den gamla. Och så ser man om det har blivit mörkare. Den första, och det har det definitivt blivit. Jag vet inte hur bra ni kommer se. Det är inte jättemycket. Det kan också, jag vet inte om ni kommer se det här, men det är inte jättemycket. Utan det är snarare bara att den har torkat ner och blivit mattare. Men så här i efterhand så skulle jag nog ha bara använt en ljusare. Jag ser liksom lite mörk ut i ansiktet. Men det hade räckt med att jag hade använt en ljusare så tror jag att det hade jämnat ut sig. Men nu får det vara så, för att nu gör vi ett ordentligt test på det här idag. Så jag sätter pudret, lägger på bronzer och sen så har jag ett nytt rouge som jag tänkte visa er.
Så, nu har jag då satt ansiktet, och det gjorde jag framförallt där jag haft concealer då. Och sedan har jag lagt lite solpuder, och sedan la jag en highlighter, och det är Huda Beauty faktiskt. Nu tänkte jag, i den här kollektionen då, som de har släppt med den här concealern då, så fanns det också ett nytt rouge som inte har funnits innan, och det här är Sweet Harmony Rouge Powder. Nu ska vi se om jag kan komma in i den här. Den ser jättefin ut, jag gillade ju verkligen rouget ifrån förra gången vi testade smink från Lidl, så jag tänkte att det blir alldeles utmärkt. Jag tar en ganska stor pensel. Den här påminner mig väldigt mycket om Melba ifrån MAC. Beautiful. Jag är inte någon chockad över att jag tycker om det här, för det är en jättebra ett jättebra rouge-formula. Det tyckte jag verkligen också när vi gjorde förra Lidl-videon som sagt. Superfint. Verkligen, jag har ingenting annat att säga än att jag tycker om det jättemycket. Och jag gillar verkligen att alla deras så här kompakter kommer i samma storlek, så man kan stapla dem smidigt, givetvis. Nu valde jag ju läppprodukter och tänkte inte alls på det när jag gjorde min ögonlook idag, som jag ska göra klart sen. Men jag tänker att jag ska testa det här. Jag köpte ett läppstift som var helt nytt. De här ser inte ut som de andra läppstiften jag testade från CN. Och det här är lipstick, står det bara, i färgen 45. Och det här skulle vara den kallare av dem, så det är ju passande till ögonlucken, vi ska se här. Men jag har som sagt inte, jag har som sagt inte testat det. Jag har öppnat det, det fanns inga tester heller, utan man fick chansa lite. Nu ska vi se. Upp. Okej, det här ser faktiskt ganska lovande ut. Det ser ganska varmt ut dock. Men jag applicerar det här, så får vi se hur det här läppstiftet ser ut. Det här läppstiftet var väl ändå ganska fint till det här, eller? Det är inte, det har lite glans i sig, alltså det har lite skimmer i sig. Det är inte så att man tänker på det jättemycket. Jag tycker faktiskt att det var både bekvämt och väldigt fin färg. Så det gillade jag verkligen. Jag tänkte att vi skulle testa läppglanset också, bara för att vi har det. Men jag kommer nog inte fylla på läppglans under dagen, eftersom jag ska jobba så är det inte alltid så lämpligt. Så det här, alltså det är svårt att hålla koll på det. Så det här är alltså lipgloss då, och det här är i färgen 42. Och det var också från den här nya kollektionen då. Älskade det! Alltså verkligen så himla bra. Läppglanset känns också fantastiskt. Okej, jag ska i alla fall fortsätta ha det där på mig tills jag ska åka om några timmar. Jag ska inte iväg riktigt än. Nu ska vi se då. Gillade läppglanset riktigt mycket. Basen ser helt okej ut. Jag ska göra klart ögonen sen också, men det gör jag innan nästa check-in sen när vi är färdiga. Basen ser fin ut, det måste jag verkligen medge. Jag ser lite torr ut. Jag vet inte om det är foundationen eller om det är pudret eller en kombination av båda. Concealerområdet ser helt okej ut. Det är absolut inte en full poäng, men för 35 kronor så är det verkligen jättebra. Det måste man ju tänka liksom. Så det känns bra. Jag går och fyller i mina ögonbryn, sätter på mig lite underfrans, jag ska gå ut och kissa vovel, så får ni första check-inen snart då. Och nu är klockan, bara så ni vet, nu är klockan 10:15, eller snart 10:15. Så vi kör check-in tiden från klockan 11, eftersom jag har gjort läppen och bronsen och sån här grejer efteråt. Så vi säger vid 11 är första check-in tiden. Så, vi fortsätter. Så, nu är klockan 12-ish. Jag tänkte bara visa lite hur den ser ut. Som ni ser så är den lite för mörk. Jag står just nu då framför mitt stora fönster i vardagsrummet. Och den är lite för mörk. Men i verkligheten så tycker jag inte att det syns supermycket. Så att jag kommer inte skämmas och gå ut sen liksom. Den ser fin ut. Det ser inte flawless ut, men det ser väldigt fint ut. Ögonskuggan däremot ser flawless ut. Jag vet att jag inte kan sluta tjata om den, men shit vad fin. Ja, men jag gillar den hittills. Den ser riktigt bra ut. Nu ska jag få en riktig up close också. Som sagt, lite rodnad pikar igenom. Underögonen ser absolut inte perfekta ut. Men det ser bra ut. För den här prislappen så ser det riktigt bra ut. Jag ser fram emot att om den håller bra hela dagen, då kommer det vara en superbra foundation. Jag vet inte hur många check-ins jag kommer göra. Jag tror jag kanske försöker uppdatera med telefonen någon gång. För jag åker nu vid typ 1 och sen är inte jag hemma igen förrän närmare kvällen. Så jag hoppas att jag gör någon telefoncheck-in där under tiden. Annars får ni se hur det ser ut ikväll. Nu står jag inne på badrummet på mitt jobb. Och tänkte snart börja jobba om några minuter. Det ska jag. Jag ville bara visa er lite. Klockan är nu, ska vi se här, 16:30 ganska precis. Så jag har haft den på mig ganska många timmar som ni förstår.
Men basen är fin. Det är ingen sån som direkt tar upp bort. Jag har inte olja, jag har inte matt, jag har inte kakin och mer än jag var i morse. Jag har inget läppstift kvar för jag har precis ätit, så jag ska applicera det nu innan jag börjar. Men överlag så ser det väldigt bra ut. Så ni får alltså en check-in till ikväll när jag kommer hem. Det blir kanske om 4-5 timmar för att jag ska hem och gå med Harley och lite så. Men det ser väldigt bra ut. Jag har äntligen nya naglar nu. Ni får se dem lite mer sen. Hej hörni igen, nu är klockan snart 9, den är 20:45 ganska exakt. Och jag måste säga att jag är riktigt imponerad utav foundationen och concealern. Jag måste ta av den här klockan känner jag, den kommer vara i vägen, den kommer blixtra till varje gång jag lyfter handen. Jag har haft den här på mig nu, vad sa vi att check-in tiden var 11 eller? Sa vi 11, jag tror att det var 11 i morse. Nu är klockan som sagt snart 9. Basen är så himla fin. Jag ska zooma in er lite så ni får se lite närmare. Den har inte krackelerat någonstans. Den känns något tung under ögonen men täckningen är kvar. Jag har hållit kurs nu. Det har regnat lite på vägen hem. Jag har varit ute och gått med Harley. Men alltså det har varit bra. Mina nya naglar hörni. Det känns så bra att ha fullt set av nails igen. De blev så himla fina. Tack Perina. Alltså... Så jag måste säga att allting sitter så jävla bra, ögonskuggan alltså, jag vill bara säga det igen. Boss babe, cold as ice, fy satingen vad fint den är. Jag har fått så mycket beröm för ögonskuggan och att alla tyckte den var fina idag. Men alltså basen, den ser jättefin ut. Kommer absolut vilja använda den här fler gånger. Den ser fin ut, concealern ser också jättefin ut. Det här är definitivt en concealer och foundation som jag tycker att ni ska testa om ni går förbi Lidl och vill ha någonting bra men ändå billigt liksom som ändå funkar. Enda stället där det inte sitter helt perfekt är på näsan, för att jag har blivit lite olje på näsan. Och det är ändå inte någon katastrof, det är inte så att den har pilat av någonstans, men den sitter riktigt, riktigt fint. Så det jag kan säga om den här foundationen är att den är absolut Maggie approved. Det måste jag verkligen säga. Jag kan gott samvete rekommendera den här för er. Om man är väldigt, väldigt oljig så kan jag tänka mig att man behöver sätta ner den lite mer än vad jag har gjort. Men lord, den är jättefin. Så den här får 2 tummar upp från mig. Jag hoppas att ni tyckte att den här videon var rolig. Jag vet att ni gillar när jag tittar på riktigt mycket budgetprodukter. Så jag hoppas att ni är taggade på den här videon som sagt. Kika på den här foundationen, den är superfin. Alla andra saker är också jättefina. Rouget sitter kvar. Solpudret sitter också kvar som ni ser, även om jag har rört mig mycket ansiktet och pillat och plockat. Färgen är inte katastrof. Jag tyckte att den också delade lite grann, men absolut ingen katastrof. Det är ingen som har sagt någonting i alla fall. Och jag tycker själv att den ser ganska bra ut nu när den verkligen smält in i mig. Jag är lite röd så här nu för att jag har ju varit ute, det är kallt, vi har gått en ganska bra promenad och sådär. Så jag måste säga att jag tycker att det blev riktigt, riktigt bra. Hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte bort att prenumerera innan ni går härifrån. Lämna gärna en liten kommentar också. Tyckte ni om den här? Är det någonting som ni är villiga att testa? Tack så mycket för att ni är här. Ha en bra dag. Hejdå!